Jag menar, vi har barn själv som är 3 och 5 år gamla. Så jag menar, det är självklart. Jag menar, det kan lika väl ha varit vi, va? Det går väldigt fort liksom, när det är småbarn. Och det är väl det som, ja, visar liksom lite omtanke att det. Vi har inte pratat så mycket om det hemma egentligen. Och sen, det var väl nu framåt, efter vi slutade jobbet. Som jag sa till frun då att vi skulle åka ner. Och sätta lite ljus och så förklarar vi för barnen. Att vi skulle åka och sätta ljus. Och att, ja men alltså, då förklarar vi ungefär lite att, ja men hur gjorde vi när våran hund gick bort då? Jaha, då förstår de bättre. Ja, det blir ju en annan. Alltså, några dagar framåt kommer det säkert bli en dämpad stämning liksom. Från många av dem nere på området där den här familjen bodde liksom. Det tror jag inte går att komma ifrån. Men det är också så, jag menar, det är kanske någonstans att det är här man kan visa liksom lite respekt och vördnad. Det är självklart att vi tänker på dem som har blivit drabbade, alltså föräldrarna liksom. Det är väl det första egentligen. Som jag tycker, som min tanke går till att jag hoppas att de får det stöd som de behöver liksom. Och bearbeta det här. Så är det ju. Det skulle ju en annan liksom, jag menar, skulle det hända oss? Jag menar, då skulle vi behöva hjälp och stöd.